För kvartal ett i år så har vi tre stycken kampanjer. Den första är på Lean glasflaskan. Själva kampanjen ser ut så här. Den finns på som PDF på hemsidan och man kan också få den skickad till sig fysiskt om man vill det. Och flaskan, det är den som jag har här i borosilikat glas med ett hölje i silikon för att skydda flaskan. Och just nu då i kampanjen så ingår en gravyr på locket på flaskan. Kampanjen löper fram till den 12 mars.